Jag har märkt en viss efterfrågan på hur man kan aktivera sin hund hemma. Kanske när man är sjuk, när man inte har så mycket ork. Eller också så tänkte jag visa lite saker som man kan göra som inte kostar så mycket pengar. Det jag har gjort, jag gillar att träna näsan, eller nosen på Zappa. Jag har tagit vanliga glasburkar som jag gör rent ordentligt. Bra grej där är att skölja väldigt många gånger, för man vill inte ha en doft av diskmedel som ligger och stör där. Sen så har jag tejpat in de burkarna med vanlig silvertejp. Man kan måla dem, göra vad som helst. Sen tar jag locket och har gått loss med en skruvmejse. Där har jag gjort på några burkar. Och då så har man, ska jag flytta lite på det hjärtat, så. Då så har man en väldigt bra nosträning. Ett väldigt bra nosträningsredskap. Så som vi gjorde när vi började med att träna Zappas nos var att jag tog en godisbit. Man kan till och med ta bacon eller någonting som luktar jättemycket. Så tog jag en godisbit och la i en av burkarna. Så. Sen så tog jag en likadan godisbit i handen. Anledningen till att jag gör så är att jag vill att Zappa ska bli ID-hund framöver. Och då brukar man alltid presentera en smäller. Och så ska då Zappa hunden söka efter det som man presenterar. Så därför brukar jag hålla då i handen det hon får nosa på, och så är det hon ska söka efter. Så här, oj, här är lite damm på nosen. Så presenterar jag det för henne. Hon är väldigt trött idag. Så presenterar jag då doften för henne och säger sök. I början så får man belöna så fort hon är i närheten eller så fort hon är på rätt burk. Så är det bara att belöna. Det kommer efter ett tag det här att hon ska söka, använda nosen, komma rätt. Det kommer och det får ta sin tid. Men så fort hon är på rätt burk så belöna och ge godis. Sen efter ett tag så kommer de lära sig att just det här, när jag säger sök, så är det de här burkarna hon ska söka efter, och hon ska söka efter det som jag håller i handen. Jag har faktiskt lyckats med att stoppa i enkronor i de här. Och så har jag presenterat en enkrona för henne. Och hon nosar upp rätt enkrona. Eller rätt burk då. Nästa som vi gör då är att jag har tagit bomull som jag stoppar i husses träningsskor, som luktar, det luktar inte gott, men det luktar mycket i alla fall. Proppar jag dem fulla med bomull, så plockar jag ut och så tar jag då lite bomull som luktar hussesvett och stoppar i ena burkarna. Sen så har jag kvar hussesvett bomull i en påse. Och så presenterar jag då den här påsen, doften, för Zappa. Så får hon nosa på den. Och så säger jag sök. Eller spår, eller vad man nu säger. Och sen när hon är på rätt burk, så belöning och godis. Nästa steg i det här blir ju då att försöka presentera hur jag vill att hon ska agera när hon är på rätt doft. Jag har fått Zappa att lägga tassen på. Bara lägga tassen på så får hon belöning. Hon är på rätt. Men det här är ett tips. Kostar inte mycket pengar. Väldigt lätt och väldigt, väldigt roligt. Annars så finns det ju vanliga krukor. Som en del har hemma. Man får hoppas att kanske några släktingar kommer över med blommor ibland eller så. Finns det såna här krukor också. Då kan man lägga en godis och så kör man det här trolleritrixet.
än annars. En väldigt rolig grej som man kan göra om man har massor med krukor är att man rullar in en boll i något som luktar väldigt, väldigt gott. Och så har man massa olika bollar i massa olika färger och så säger man att ja, men nu ska hunden söka efter den röda bollen. Och den röda bollen har man rullat in i fett. Någon baconfett eller någonting. Och det hittar ju hunden alltid. Och så kan man ju sitta så här och så titta vilken smart hund jag har. Och så kommer hunden alltid och markera på den krukan där baconbollen ligger i. Roligt partytrick. En annan sak som jag också brukar göra med Zappa när jag inte orkar, jag har en kropp som säger ifrån ibland och då orkar jag inte röra riktigt på mig. Eller då kan jag inte röra riktigt på mig. Nu får du flytta på dig, hjärtat. Hopp, hopp, upp. Ja, jag vet. Jag vet. Ja, det här ville du inte, men det är därför jag har bollat bäddat där. Så, duktig tjej. Jag brukar ta Zappas filt. Så. Och så, det här funkar med ett skitigt lakan, vad som helst. Så slänger jag in lite godis här och var. Så. Och så viker jag och gör en ordentlig, ett ordentligt trassel av hela det här. Jag stoppar in lite godis här och var. Så. Sen så har hon en stor godishög här nu. Så hon bara, ja, varsågod, sök. Här, ta den där. Hon är trött idag. Jag låter henne vara. Så finns det massor med godis och gottis som hon får träna på och plocka fram. Och det här funkar ju även om man inte är så nogräknad, så kan man ju faktiskt vända upp och ner på tvättkorgen och gömma massa godis. En bra idé är då kanske att ta bort de här mindre kläderna såsom strumpor eller trosor eller vad som helst som hon kan få i sig. Nu har jag aldrig varit med om att hon har tuggat på saker och haft sönder någonting och svalt någonting. Men vissa hundar gör det, så då får man försöka vara lite proaktiv där. En annan sak är att ta en vanlig toapappersrulle. Så här. Vanlig tom toapappersrulle. Jag brukar stoppa ner den i en strumpa. Förslagsvis en gammal skitig strumpa som man inte vill använda längre. Och så stoppar vi lite godis i den. Så. Där. Och så snor jag om. Så. Nu. Där. Här är också ett bra sätt för att försöka träna på att plocka fram och öppna upp. Öppna upp strumpan och plocka fram godiset. Jag rekommenderar inte att man gör sånt här och lämnar hunden själv. För det är inte bra om hunden får i sig, om hunden nu tuggar i sig en stor del av strumpan. Det är inte alls bra. Så var med hunden när hunden gör såna här saker. Men det är ett bra tidsfördriv. Man behöver inte vara så extremt engagerad om man ligger hemma med en massa feber. Kostar